Hej på er, välkomna till vlogg. Det är en 29 tror jag. Och jag är precis vid stranden. Vi såg kanske gårdagens avslut på vloggen. Jag gick hit. Nu är jag här. Jag har avslutat precis gamla vloggen. Särskilt var ute hängde jag igår en hel del också. Och så nere har vi havet. Jag har inte så rört havet på Hedberga. Så jag tycker verkligen inte om havet. Det är hashtag teampoolen. Solklart. Jag tycker inte om att hänga på stranden heller. Men det finns inte någon pool här. Så att det får bli stranden. Jag kämpar mig igenom det här hatet. Jag hatar verkligen att hänga på stranden. Det är så jobbigt med all sand och vatten, så saltvatten och allt. Men vad gör man inte för att få lite bränna? Jag har fått så mycket färg. Alltså, det är så kul. Jag sov bara typ 3 timmar igår, men det gav massor, så det är superkul. Så, tog man känner det här som var klart. Jag filmade inte igenom på det lite solstol och solade i 2 timmar. Jag badade inte eller någonting sånt kul, men jag fokuserar på sola. Hoppas jag får lite färg, vi får se. Men alltså, jag har inte solat baksidan någon gång, alltså. Det är helt sjukt hur blek jag är där, alltså baksidan mina lår också. Så jag tror att vi gör det nästa gång. Men det är kul när man, alltså det är roligare att bli brun i ansiktet, så därför har jag brukat göra det mer. Men nu är jag på gym mot en galleria som ligger här borta. Det är min mamma och syster där. Jag kan bli lite lunch där typ, för de är ändå typ 3:30. Familjen är uppmätt, vi har ätit lunch, vi fick Emilias halva pizza som inte var för upp. Det är så nice. Margarita. Nu ska vi precis gå och få massage. Här har ni min nyårs outfit. Gold. Titta vad trevligt. Okej, vi hämtar det. Det är fan, det. Ja, gör det. På vatten, såhär. Okej. Ja, thank you. Come on. Kan man lägga sig under någonting eller kan bara lägga sig i fokus? Det är aldrig fel att bara klä av sig naken. Så jobbar jag. Fast man kan inte av någon avfing. Klara massagen. Gud, jag är helt såhär groggy typ. Eller såhär, jag är helt... Jag är såhär... Superseg. Det var lite annorlunda massage. Så det var ju såhär... Emilia hade också, vi pratade lite innan. Först låg vi ju alla 3 i samma rum typ. Och när vi kom in dit så... Var jag inte bäddarna liksom bäddade utan... Och ingen var där, det var liksom ingen musik, ingen ljud, ingen så stämning överhuvudtaget. Sen så kom så här mammas massör in och typ så här la på en lakan på hennes säng typ. Och sen var Milas in. Och sen kom in, det tog jättelång tid, så jag väntade superlänge på att min massör skulle komma in. Alltså kanske ytterligare 4 minuter efter att Milas kom in typ. Jag har väldigt mycket fokus på min rumpa på massagen. Ja, jag skulle berätta också att när de väl kom, alltså det var så jättehårdhänt och de var inte såhär, man ser typ mest rumpan, alltså de kollade mitt hår också. De satt såhär och gjorde ju massagen. Filma de här övergångsställena också, de är väldigt spännande. Om man går på dem, då kommer man rakt in i en häck. Fy fan vad kul. Nu kör han. Det är så inget serien. Det är så ont om man ser mitt huvud. Hon verkligen borde in sin såhär knogge. Ja, det är bara aj. Men gud. Och så här, jag suger i munnen för att kunna bita ihop här. Men hon kunde såhär massera min såhär nacke. Och sen från ingenstans bara gå ner och greppa tag på röven och klämma lite där. Och så bara massera lite mer i nacken. Sen bara igen. Alltså hon typ rörde våran röv hela tiden. Ja men inte, mamma ville att det blir. Alltså, mamma fick inte så, men jag... Ja, alltså hon drog isär min rumpa för det var helt crazy. Ingen olja, såhär, musiken var lite såhär indisk bakgrundsmusik. Och kuddarna, alltså. Det var såhär, framför oss, framför singarna, så var det någon såhär fotmassagesängar typ. Och där var det såhär kuddar, och kuddarna var såhär på land såhär. Alltså kuddarnas fodral, alltså örngottet, var jätte, alltså var inte såhär vita, fräscha i silke typ, utan det var såhär... Någon Musse Pig typ eller alltså något, ja det var så jävla skevt ställe, fattar ingenting. Det var skitskönt för de liksom tryckte mycket hårda punkter. Vad sådär? Ta den bara gå. Thank you. Nej, jag tror det kanske kan vara. Ja, men alltså det var ju skönt för de tog massa såhär punkter och liksom det var nice, men det var väldigt speciellt. Det är häst eller sådär? Det känns inte hård.
Men nu ska vi hem, jag är skittrött, jag är helt slut efter massagen. Så nu har jag sovit, jag har haft ansiktet, jag har tagit på, är det Facebook? Nej! Nu hörde du det. Och nu sitter vi i en jätterökfylld bil på vägen. Och jag är strax till att få god mat där. Pontus ställer en fråga till er följare. Nej, kan ni be dig att fråga? Vi har fått typ 5 nya följare på Instagram. Och jag känner inte någon av er börjat följa Pontus på Instagram. Och jag bara såhär, och så svarar de inte när jag frågar vem de är. Jag så skriver på DM såhär, vem är du? Och de bara, jag tänker inte svara. Jag bara, Embla, vem är du? Embla, det är, med B, det är Milas kompis. Med inget B, det är Lias löster. Ja, men det finns ju andra Embla också. Ja, kanske. Ja, och sen finns det någon Maja också. Hon bara, vem är Maja? Men jag visar dig, kanske någon av mina kompisar. Gud, det här är så okej. De bor tydligen inte ens. Vi går och fika på Sögonting. Ja, det var fett god plats där. Ja, så där har vi det föregår. Men det här är också en del av vårt restaurang. Fast det där, vi ska åka ut. Idag äter vi här. Och ja, jag får tälla lite passion grej. Vi har packo, frukt och mango och massa allt gott. You wanna see? En sån här med nät. Och så är det så här med kulor. Och jävlar. Och sen tog jag av nätet för jag köpte en till. Och den så här. Lite rolig, alltså det är lite musik. Såna där, två sådana här ska egentligen ha nät. Så det blir såhär bubblor. Men jag tyckte de var så dåliga när de hade nät. Så jag köpte det. Jag är beroende av ja, jo tack. Jag börjar rulla in här och jag har fått in min köpet. Exakt samma som jag köpte sist, för så rolig är jag. Taxin är upp, nej, taxin är inte uppäten, maten är uppäten och vi har en taxi här. Oj, så skoj. Här luktar det ris. Kanske ris i kistan. How are you? Vi går till Hotel Malibu. Kan du ta mina saker? Tack! Inte en utan två ryggkliare.
Ja, oj. Vi betala för det, så vi känner oss betala tillbaka. Emilia la ut 40 000. 15 kronor, tack hörru. Riktig broder. Ja. Du kommer få det där uppe på rummet, jag var inte med mina cash. Jag köpte fyra saker, fyra typ squishies här. På en av dem ska du ha en giveaway på min YouTube. Nej, det var inte det jag tänkte. Jag köpte två såna här då, som har kulor i sig. Mm. Och, så här. Och en av de här, alltså det var så här mina på. Men den här tycker jag är lite slö. Jag tänkte klippa sönder den och ha lite slime. Om någon dum anledning tackar dig att jag går i trapporna upp. 15 våningar. Jag köpte som sagt några sushis här och jag tänkte klippa sen en av dem för man inte ser jättebra. Så är den lite slö. Jag tror att det är gul eller typ gul orange här i. Och ja, vi har ju den filmat när vi öppnar den här. I Sverige? Ja, precis. Så du bara kollar på den spelis som heter så slime, du heter den typ såhär, jag slime av en stressboll. Ja, slime. Och det här är samma konsistens typ. Det är som mango typ. Eller snor. Eller snor med grönt. Jag har haft sådana här förut så jag vet hur det kommer bli sen. Det kommer bli så här att man fastnar på fingrarna och sånt där. Men alltså, just nu är den ganska så här mysig. Men man vet alltid. Men ja, hoppas om den här vloggen så hörs vi nästa. Puss puss. Hoppas du like this video. Säg då allihopa. Hej då! Vänta, har ni vi har köpt massa chips. Vi har köpt det sushi smak, barbecue smak och ostsmak. Sushi smak. Kort, jag får väl sätta ta en dusch nu. Hör ni, säger du till vloggen, mamma i Pontus? Sorry? Säger du till vloggen? Hejdå. Mamma! 1, 2, 3. Hej då! Kan ni säga samtidigt? 1, 2, 3. Hej då! Men hej då, säg hej då bara. 1, 2, Pontus, säg hej då. På 3. 1, 2, 3. Hej då. Hej då. Hej då. Säg bara hej då till vloggen. Säg hej då vloggen. Hej då.